Jag provar på dag med makeup. Den där lilla är 70. Är det en fyrtax? Ska jag köra den? Ja, men det är bra. Den är faktiskt rolig. Fan, alla grejer bara sitter som smäck på alla. Det är du! Fantastiskt! Ja, men det kan jag. Ja, det kan jag.